Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag skulle vilja prata lite grann om värde. Om det värde som vi tillskriver olika saker. Och som jag tror att många gånger är omedvetet. Hur vi värderar saker och ting. Att det, liksom, det sker utan att vi egentligen tar ställning till det. Utan vi bara låter det rinna på. Och många gånger så är det till vår egen nackdel väldigt mycket. Att det påverkar oss oerhört mycket och mycket mer än vad det skulle behöva göra. Så det skulle jag vilja att vi fördjupar oss lite grann idag. Och det jag tänker på allra mest då är hur andra människors åsikter, synpunkter, i all välmening möjligen, men ändå. Hur deras uttalanden och agerande påverkar. Jag tror att de flesta av er kan känna igen er i en situation där någon, kan vara någon ni känner eller fullständig främling, någon på nätet, någon i verkligheten, men någon säger någonting. Och det behöver inte ens vara riktat direkt till en själv, men det är ändå någon som säger någonting som man på något vis tar del av, läser eller hör. Och så känns det som att och så går luften ur en fullständigt, alltså som en kniv i hjärtat eller en spark i magen eller någonting, och sen så tycker man att jaha, ja, men då är jag värdelös. Då har jag hela mitt liv ett misslyckande. Allt är helt meningslöst och ingen nytta med någonting, och allt jag har gjort har varit förgäves. Så det finns ingenting som kan uppväga detta. Nu är allt bara elände. Någon som känner igen det? Kanske lite. Mm. Och vad händer då egentligen? Jag menar, okej, om det är ens bästa vän eller en närstående som säger det, så kanske man kan tänka sig att den personen bör känna en tillräckligt väl för att veta vad den pratar om. Kanske den gör det, men det är absolut ingen garanti. Många gånger så säger man, och det är bara gott till sig själv, många gånger säger man saker ren affekt, bara för att man är arg eller för att man har dåligt humör eller man har sovit dåligt, och så bara säger man någonting för att det känns bättre när man bara får sagt det. Och sen så inser man att gud, det var ju dumt, det var elakt, det var jätteruttigt, varför sa jag det? Andra människor gör precis likadant. Så att även om det är någon som man tycker känner en, så behöver inte allting som kommer ur deras mun vara sant ändå. Men vi återgår till det här att det är någon lite längre bort i bekantskapskretsen, eller någon man inte alls känner. Och ändå får man den här känslan av att sticket i mellangärdet som gör att man känner sig som en usel råtta. Och varför tar man till sig, varför tar man åt sig av det här som sägs när det, man skulle lika gärna kunna bara låta det passera. Och det här värde kommer in. För det som har hänt är att man automatiskt, utan att ens överväga om det är rätt eller fel, så ger man uttalandet värde. Och det lustiga är, eller det olustiga snarare, är att vi människor har en tendens att alltid lägga högre värde i det som, eller jag ska inte säga alltid, jag säger oftast, högre värde i det som någon annan säger eller gör jämfört med det vi själva säger eller gör. Så alldeles automatiskt, utan någon som helst annan anledning än att det kommer från en annan person, så ger vi ett uttalande högre värde och tänker att, men säger någon annan det så måste det vara sant. Hur sjukt är det? Hur fullständigt vansinnigt är inte det? Och för det är verkligen vansinnigt. Det är helt koko, helt knäppt alltså. Det är helt fel metod. Och ändå så gör de allra flesta av oss det. Bara man hör det någonstans utifrån så tänker man, men då är det nog så. Nej, det är det inte alls. Förmodligen är det inte så, om man ska vara helt ärlig. Om vi gör en jämförelse med någonting, bara för att belysa hur vansinnigt det är. Låt säga att du träffar en person som säger att alla hundar är svarta och har tre ben. Skulle du gå på samma metod som när människor pratar om åsikter eller om utseende eller om vad som är rätt och fel för övrigt, så skulle du säga att ja, nej, men då är det nog så. Då är nog alla hundar svarta och har tre ben. Men vet ju du att så är det inte. Det finns massor med olika färger på hundar och de flesta har fyra ben. Så du tänker ju rent spontant, tänker på att himla pucko. Eller den människan vet inte vad den pratar om överhuvudtaget. Så det bryr jag mig inte om.
Och om du ändå skulle tveka lite grann och tänka, kan det vara så? Kan det vara jag som har fått fel uppfattning? Kan alla hundar ha tre ben och vara svarta? Så säger du kanske, men hur vet du det? Ja, därför att jag har en svart hund som har tre ben. Och som att det skulle liksom rättfärdiga. Lite grann som sker i många andra ställen. Ja, men det fungerade på mig. Ja, men jag vet att det är så för jag har upplevt det. Ja, men det är ju den upplevelsen. Den personens egen upplevelse. Bara för att det funkar på den personen. Eller för att det stämde i det fallet. Det gör ju inte det allmängiltigt. Precis som att bara för den personen har en svart hund med tre ben. Så är inte alla hundar svarta med tre ben. Och där är det ju ganska lätt. För de flesta av oss har ju så pass mycket erfarenhet att vi vet att det där är fel. Men vad är det då som gör det så svårt när det kommer till saker som berör oss själva? Som till exempel, bara klassiker. Ja, men du som är så dum, du vet inte du. Eller du är ful, eller du är korkad, eller du har ingen kunskap om detta. Eller den typen av kommentarer som bara slår som ett kniv i mellanhjärdet. Vi borde kunna bortse från dem precis lika lätt som den svarta hunden med tre ben. Därför att i 99 fall av 100 så har avsändaren inte en aning om vad den pratar om. Nu vet jag att så lätt är det ju inte. Det räcker ju inte att fatta detta. Att liksom inse att ja, men här är det ju samma sak. Det är helt vansinnigt. För att det där sitter så djupt liksom, att man blir så sårbar för människors åsikter och tankar och uttalanden. Men man kan börja och jobba sig i den riktningen. Så att varje gång någon säger någonting som man är beredd att slurpa i sig och känna sig rutten över och må dåligt av, så tänk på den svarta hunden med tre ben och säg upp, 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 upp. Vad vet den här personen om det egentligen? Varför ger jag den personens uttalande ett så högt värde? Vad skulle jag kunna säga med motsatt betydelse? Och speciellt när det handlar om en själv, så vet man ju oftast själv mycket bättre hur man är och vem man är och varför man gör som man gör och vad man menar med det man sa och så vidare. Så kan man säga, ja, men jag menar ju så här istället, detta är, eller detta är den jag är, eller detta är det jag står för, eller det här är min personlighet. Vilket gör att det som man själv säger har ju egentligen ett väldigt, väldigt mycket större värde. Därför att jag vet vad jag pratar om. Det gör inte den personen, den har bara åsikter. Så det där skulle jag vilja uppmuntra alla som har problem med det här. Att ta illa vid sig och att tillskriva andra människors åsikter högre värde än sina egna. Att börja utmana de tankarna. Det finns ingenting i världen som säger att andra människor har mer rätt än du. I vissa fall har de det, men man behöver inte utgå från att det är så, utan utgå istället från att okej, det här behöver jag ifrågasätta. Är det rimligt att den personen vet mer än, eller har mer rätt i den här frågan, att det den personen säger är sant, att det är någonting att gå efter, något att rätta sig efter? Är det rimligt? Och om det inte är det, så nedgradera värdet för 17. Spring inte omkring och ge folk mer makt över hur du mår än vad de rimligtvis måste ha. Och passa samtidigt på att uppgradera dina egna åsikter och tankar och uttalanden. Därför det du säger är ju relevant för dig. Medan det mesta som andra människor säger inte är fullt så relevant. Så ge inte bort så mycket värde ogranskat. Utan var noga med vilka personer, vilka uttalanden och vilka situationer som faktiskt får ha ett värde. Och som du därmed är beredd att ta till dig och kanske rätta dig efter. Eller i alla fall låta få en del i hur du själv tänker och agerar kring saker och ting. Och sen var beredd också att nedgradera en hel del av det som sägs. Både mot dig direkt eller till dig direkt. Som sägs rent generellt, saker du läser i media, saker som man hör pratas om och så vidare. Allting är inte värt någonting. Väldigt mycket är bara munväder. Människors åsikter som är helt ogrundade. Låt det falla platt i marken. Behöver inte fundera över det närmare, utan bara låt det passera. Jag repeterar en av mina absoluta favoritcitat från Tony Robbins. Där han säger att, ja men se, där flög den dumma tanken förbi. Och bara låt dem passera, behöver inte ta in dem.
Så fundera på det. Fundera på hur mycket värde du ger olika saker. Och var beredd på att både gradera upp men inte minst gradera ner. För att allting är inte lika mycket värt oavsett vem du kommer ifrån. Fundera på det och ha det så bra. Så ses vi nästa gång. Hej!